I förra avsnittet lärde ni känna de gamla klasskompisarna från Bromma gymnasium. Anders, Kenneth och Steven. Steven, som lever sitt liv i Alperna på vintrarna, hade precis börjat sin sommarsäsong i Visby när han nåddes av ett telefonsamtal. Malin heter jag. Jag blir med barn. Det är ditt. Skål. Jag vet inte om det var för att vi var med när han fick nyheterna. Men han bestämde sig i alla fall för att åka hem till Bromma för första gången på flera år. Fantastiskt vacker rododendron du har, Maria. Kenneth, lågstadieläraren som bor i sina föräldrars gamla radhus tillsammans med sin före detta Ines och hennes nya kille Måns. Och som längtar efter barn. Han tänker också mycket på sin hälsa. Och i förra avsnittet gjorde han en spermieanalys i samband med en ren rutinundersökning. Och fick veta att han inte kan få barn. Och så har vi Anders, som lever det till synes perfekta familjelivet med sin fru Henrietta och barnen Saga och William. Vi har samma problem som alla andra, Martin. Vi kan inte köpa vad som helst. Vill vi köpa vad som helst? Nej. Nej, men det vill vi faktiskt inte. Sudda, bort den sura min. Det här är dokumentärserien Blomstertid. Dina spermier, Kenneth. Ja, det var ju lite otur där att åka på på häromformade spermier. Det är ju så dumt, va? För att, nej, men det är bara, man får bita ihop där helt enkelt. Och, det är som det, va? Sen vill inte jag hålla på att sticka upp någon hakar och säga att oj, päron är en dålig frukt. För det tycker jag absolut inte. Sen är det inte en favorit. Men jag har aldrig varit en stor päron, men jag älskar det. Det har jag inte. Satsumas tycker jag mycket om. Jag förstod att funderingarna kring föräldraskap upptog mycket av Kennets tankar. Och eftersom det borde vara så, även för Steven, så var det extra intressant för mig att få följa med honom till hans föräldrahem. Tokigt, va? Visst, ja. Man blir lite... Ja. I för kameran här, man blir lite... Nu blir jag upp och ner. Mamma, du ska inte bry dig om. Du är upp och ner. Nej. Ja. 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 Så känns det vara hemma då? Nej, men det är skitkul. Det är alltid kul att träffa mamma och pappa. Sen hade det kanske varit roligare om det var någon annan anledning till att jag åkte hem just den här gången. Men det är som det. Och vad skulle du göra åt den grejen? Nej, men jag vilar lite på honom nu, så kanske jag slår man eller en ciggis imorgon eller sådär. Så stöv upp någonting liksom. Tja. Det är ganska stora nyheter såklart. Med ett barn. Ja. Varför ringer hon till idag? Därför att jag vill landa lite först. Och akklimatisera mig. Men det är ganska stora nyheter. Ja, men det är det. Det är det. Men varför ringer för att jag ringer när jag är redo. Det gör jag. Okej. Okay. Det är kanske bäst så. Sätt oss ner. Ja. Så vill jag ställa lite frågor. Du kan väl berätta vem du är? Ja, det var jag som ringde till Steven när ni var på Gotland. Var ni, va? Precis. Och det gjorde du för att berätta att ni har ett barn tillsammans. Precis. Thomas. Som han heter. Han är 8 år, va? Det är ganska lång tid att vänta att man ringer det där samtalet. Ja. Varför har du inte ringt tidigare? För att jag...
Jag mörkade det helt enkelt. Varför det? För att jag vill inte ha barn med Steven. Varför inte det? Nu har ju ni träffat honom, så han kanske är jätteannorlunda. Men då så kändes det som att det inte var, fanns på kartan att vi skulle ha ett barn ihop. Men du, sheriffen, varför kallas du för det? Exakt. Jag vet det. Varför ringde du just nu? För att Tompa har verkligen velat veta vem han är, och jag vet ju vem han är. Så att då så ringde jag nu. Hej då mamma, jag måste dra nu. Jag följde med Steven ut på stan för att få möjlighet att ställa fler frågor om varför han inte ringde till Malin. Han hade ju trots allt tagit nyheten om ett barn på sånt allvar att han åkt hem ganska omedelbart. Men innan jag hann ställa några frågor så dök det upp en ny liten överraskning. Shit, nu kan jag säga, nu har ni en jävla tur där. Det är Henrietta Karlsson. Bromma gymnasiums tajtaste persikohalvor 94 kan jag säga. Ettan! Vi är Bromma salag. Jägerman! Men du, hur träffades du och Henrietta? Oj. Ja, det är en ganska kul historia faktiskt. Det som hände var att jag, vi är ett gäng som tar och käkar en lunch på Hard Rock Café faktiskt. Som känner till den i korsningen på den gatan Sveavägen. Vi hade himla kul och... Vem är det som är servitris till vårt bord? Jo, det är ju Henrietta. Och du vet, de är jättegulliga de här tjejerna som jobbar på Havrock. Och jag fick upp ögonen för henne och hon fick upp ögonen för mig. Och det som händer är att vi ska betala och gå därifrån. Och då gör jag så att jag bjuder hela gänget. Och sen så ger dessutom Henrietta 5000 kronor i dricks. Jag förstår att det kan verka lite larvigt idag, men jag tyckte det var en kul grej. Och så skriver jag Anders Kvänligren. Och ett mobilnummer. Ja, hon ringde. Men du, ska du inte... Ja, jag måste dra och käka lunch. Ja. Nej, men det... Är det lugnt, eller? Ja, gud. Men... Du, kommer på Brommafesten ikväll, eller? 12-an-festen? Ja, jag vet inte. Vi får se. Ja. Men du, gör det. Ta med den här röven i sådana fall. Hej då. Ja, då är det lugnt. Jag kommer inte med den här röven. Alla har olika förutsättningar och jag har, vill jag inte sitta här och vara någon skrytpelle, men jag tror att jag har bra förutsättningar att vara en duktig pedagog. Och det är den kostymen jag har valt att ta på mig. Min uppgift är att försöka skänka utbildning till andra, till barn. Va? Vad gäller namn då såklart så är det ju samma sak. Då är det också... Kenneths längtan efter barn blev på sätt och vis sorgligare för mig när jag spenderade lite tid med honom i skolan och fick se vilken bra lärare han var. Det var så tydligt att han skulle blivit en bra pappa. Mm, kanon. Du, Tompa, kan inte du komma in sen innan rasten är slut? Okay. Så får jag prata med dig. Ja, kom in. Tjena Tompa, kom. Ja, kom in. Då kanske ni kan... Vet du vad? Vet du vad jag tänkte? Kan inte du sätta det här? Mm. Jo, jag tänkte vi kunde byta plats en stund. Kan inte du vara lärare och så får jag vara elev? Nej. Jaha, vad ska vi ha för prov? Nej, Tompa. Ja, vet ni vad? Om ni kunde bara... Gå ut en sekund så ska jag prata med Tom. Bara bara en gång. Så. Självklart. Så får ni filma hur mycket ni vill sen. Så ska vi bara ta ett litet snack. Jo, så här Tompa. Jag vet att det inte är så himla buslätt alla gånger. Jag vet att folk inte alltid är så där himla snälla. Och jag vet att det inte är så himla lätt kanske att säga ifrån alla gånger. Okay.
behövs inte. Man hörs i eftermiddag. Spårvagnen som går genom Bromma heter 12. Och i mitten av maj 2008 fyllde den 100 år. Och då hade Brommaborna naturligtvis anordnat en fest. Nej, men jag tycker det är en himla rolig grej. 12 är ju den spårvägslinje som går här ute i Bromma. Och den utnyttjas ju av allihopa. Och då vad jag förstår har de gått med andra husen nu i med att den fyller 100 år. Ordnat en himla kul fest. Och det ska inmundigas lite alkoholhaltiga drycker och grillas lite grann och sådär. Och det är kul. Först tänkte jag, eller jag trodde jag inte kunde gå. Men så tänkte jag om och kom fram till att jo, men det ska jag nog göra så att vi hela familjen kan samlas och göra en kul grej ihop. Så att det känns superkul. Ska vi göra det? Men du, älskling, jag hade faktiskt räknat med att det bara skulle bli jag och ungarna ikväll. På en grillfest. Det är bättre om du passar på att göra det som du ska göra. Va? Är inte det? Jo, det var lite. Ja, du var helt inställd på det då? Ja. Jag tar ungarna ikväll, det är lugnt. Ja, okej. Okay. Just då. Tjena Johan! Tackar! Hej, Christian. Hej! Hej, jag hade beställt en tårta. Det var min, jättebra. Vilket väder! Ja. Åh. Oh. Vad köpte du? Jag köpte lite gott till fikat bara. Hej, Kenneth! Hej! Hej! Hej, hej! Hur mår du? Ja, det är jättefint. Tjena Tompa! Hej! Är du med sig? Ja. Ja. Tompa, kan inte du sticka in och handla? Visst. Får jag bröd då? Ja. Kan jag bara låna 2 minuter? Absolut. Kenneth? Jag vill bara tacka dig för att jag verkligen uppskattar att du pratade med Thomas idag. Ja, nej, men det behöver du inte göra. Det känns bra att... Jo, men det behöver jag. För att han har varit jättehängig och... Alltså, ja. När han kommer hem på eftermiddagen och jag har inte fattat vad det är och jag har inte velat... Så nu så kommer han hem och så mådde han jättebra. Och så sa han det att... Att han hade pratat med dig. Nej. Jo... Ja, men man försöker ge lite tips och lite tricks. You can carry this world on your shoulders. Don't you worry about a thing. You can stay home and watch yourself grow older. Don't you worry about a thing. Don't you worry. Don't you worry about a thing. Don't you worry. Don't you worry about a thing. Don't you worry about a thing. This life is too short. Thanks for that. Fan! Hallå, hallå, hallå. Vad har jag sagt om vissa ord här hemma? Vad fan har hon sagt? Ja, vad har hon sagt? Ja, vad har hon sagt? Ja, var det rätt? Ta det runt. Jag kan inte, men farsan du betalar. Men det är inte så hårt. Hej, jag är kul. Jag väntar. Telefonkö. Säg vad man vill om Kenneth. Men det finns en kraft och en förmåga att ta nya tag mitt i allt det där vänliga och lite tafatta. Och ganska snart efter det tråkiga beskedet om hans spermier så bestämde han sig för att ta sin längtan efter ett barn ett steg vidare.
Hej, jag heter Kenneth Gunnarsson. Jag ringer för att fråga om en adoptionsblankett här som jag försöker ladda upp på internet. Nej, jag ska ju försöka adoptera. Jag har ju länge känt att det skulle vara... Mm. Ja, jättefint. Tack för det. Jag fick, ville veta var, om jag hade rätt beteckning på blanketten, men det ska vara SK145, vad jag förstår. Nu ska jag klicka mig fram på The Information Superhighway. Ska jag klicka här. Tänk vad man kan göra på nätet, hörni. Arbetsgivare, då är frågan, skriver man Ålstensskolan eller skriver man kommuner? Berätta vad det är du gör. Nej, jag sitter ju och fyller i lite adoptionshandlingar här då. Så är det ju massa frågor de vill ha svar på. Och jag har kommit till sjukdomsbiten och det är klart att det hade ju varit sett bra ut om det hade varit rent där. Men man har ju samlat på sig några skavanker genom åren. Då ska vi se. Allergi här och... eksem, det hänger ihop med mina svettningar där, ja. Just, malaria har jag aldrig haft. När jag kom till 12-manfesten så tänkte jag på att så många var där. Men det som framförallt slog mig var att Henrietta ju hade sagt att hon skulle ta ungarna. Men nu verkar hon ha fixat barnvakt och var där ensam med en väninna. Steven? Malin. Förlåt, ja. Fan, sorry. Jag brukar fan kunna spotta gamla ex på tre sekunder. Men jag är ledsen. Jag har fan känt igen dig nu. Ja. Vad sa du? Jag känner igen dig. Absolut. Ja. I kind of like the way we live now to you. You're not planning on some cousin or some voodoo. Ja, men inte idag. Inte nu. The city's heartbeat is not our heartbeat, no. Okej, men vi ska ändå sticka sig. Ja, fan. Evil grins from the puppets in the windows. But when I meet you, I don't meet a stranger. Suitcases in the hallways I remember. Will we ever have to say goodbye? Will we ever have to say goodbye? When we go to war, I'll always keep your picture in my heart. When we go to war, questions for anyone to answer. Too much money for a lucky few, it's a cancer. No whole time for living, no time for caring or forgiving. When we go to war, we'll be right back.
åskådning. Ja. Glad skit. Det kan man ju inte skriva.